Det var ju många människor som blev drabbade, en del olyckor, men tack och lov, inga dödsolyckor alltså. Men området är ju klart ganska dramatiskt när man står här på den här bron. Det har hänt. Men samtidigt har jag ju förstått att det var ju mitt i natten och få sådana meddelanden till Räddningsverket och polismyndigheten och få ihop den grupp som var här då ganska snabbt. Det tycker jag är imponerande. Det händer väldigt mycket tycker jag, det här goda samarbetet nu som fungerar i Sverige. Och när det verkligen gäller då blir det bra tycker jag. Vad känner kungen när kungen ser det här? Nej men det, som jag sa, det är en enorm tur att det inte hände på ett annat plats. Det här var ju som sagt inget tättbebyggt område och sånt där typ, men det är illa nog. Och det är klart det kommer ju påverka trafik och kommer påverka infrastrukturen under lång tid innan man får reda på hur man ska dra ny väg eller hur man ska bygga och så vidare. Och det kommer ju bli kostsamt för många. Men, ja, det är klart. Tack och lov så var det ingen som omkom. Alltså. Olyckor kan hända, men det här är mer dramatiskt kanske man kan tänka sig. Men man kan förbereda sig för det osäkbara, som jag alltid säger. Det går alltså. Men det otecknade händer. Men då kommer ju samhället att hjälpa till och stöttar, om jag förstår, på ett utmärkt sätt. Så att det får statsrådet ta hand om, så att säga, och lösa de problemen i framtiden också.